Välkomna ska ni vara till Hammarkullehallen och fortsatt VM för pojkar 0-1. Och vi har en match här på morgonen som går mellan Angered FC och Hörkryd IS. Nej, ta bort mig.
Då gör vi oss redo för spela nere och det är Angered FC i vitt och svart som möter Örgryte IS i rött och blått. Och det är då pojkar nollet och det är fortsatt BM som gäller.
Agerie flyt av ledningen med ett tag. Näs mot Öckerö, Thomas Bindahl mot Lundin och Patrik Gunnarsson mot Husses. Thank you.
Timeout. Vad bakom er!
Då står det en minut utav den första halvleken. Kvartsfinal, pojkar 0-1 i fotbolls-VM. När vi slutar på kaffe och lite tyga så har vi en kiosk. Välkomna dit. Vi ser lite korv och andra goda saker. Jag vet, vadå? Åh, du kan snacka med han, det är jag!
Çöllüğü. Gördüysen sen. Mesela bir tren abi. Bu amar yok. Ahal değil. Gelin. Sen bırakın. Gelin. Evet, valla. Gelin. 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 Programmet för dagen, pojkar håller inte ut som följer att 9.45 alltså nästa match efter denna mellan Hangar FC och Ögret IS. Den spelas mellan Vipinell SK och Ögret IS. 10.45 så är det nästa kvartsfinal och det är BK som möter Ögret IS. 11.45 så är det den sista kvartsfinalen och Hugo Bildal. Även 3.01 kommer ni justera här idag. Och 45 så är det IFK Göteborgs F-målet som möter Eriksbergs IF. 13.45 så är det Gitex Mörndal IF som möter Torslanda. Flickor 99 kommer även att spela på eftermiddagen och så är det Torslanda IF och Oskildag. Det är futsal-DM slutspel kvartsfinal. Mörndal BK 13.45. Vi gör oss redo för andra halvleken här och det är Angered FC i vitt svart och Ögret IS i klassiskt rött blått. 2-1 är ställningen. Kom igen nu Öjs, bra början här. Yeah.
fem frågor. Ingen fyra nu killar. Come on.
Thank you.
Pärres gör 5-80 år. Tremålsskytte nummer 7, Josef Fajar. Det är klart för semifinal. Spelar den imorgon 8:25. De som vinner här, de som går till final i DM och som lyckas ta sig vidare från sin regionsgrupp går till SM. Och så går vidare från DM, två stycken i final, tar sig till regionsslutspel och de som vinner sina grupper i regionsslutspelet tar sig till SM. Thank you.
avslutning av den som förkunnar att han ger upp serien med 5 mål mot Örgryte-Les 2 i denna kvartsfinal. Pojkar 0-1, Salén. Semifinalen som ringer i Leipzig kommer att spelas i morgon bitti klockan 8:45 på samma plats och samma kanal. Semifinalen spelas 8:45 i morgon bitti. Kommande match här 9:45 är mellan Ypres SK och Örgryte. Tjena fansen! Jag ska bara gå ner. Tjena grabbar! Hur många? 19. 19? Här, kom. Vänta, släpp. Hur många är inne? Jo, kött, du är. Så. Hur många är inne? Av alla, du ska gärna. Vad tycker du om matchen, Dennis? Filma i ansiktet. Det är färgisk. Lägg jobb, Vicky. Tjena, vad det är. Gå ut. Jag ska bara filma. Stäng av! Det är Toms! Vad är det Toms? Han kanske ska bli arg på mig. Hur är det att du håller?